Kontorsjobb mot sommarens solsken. Titta ut. Jag ser stark sol. Det är 30 grader idag. En perfekt sommardag. Och vi är på kontoret. Men här inne är det svalt. Omgivna av rapporter och diagram. Det kallas kontorsliv. Sommaren går förbi utan oss. Var inte så negativ. Jag borde vara på stranden. Och vem ska göra klart dina rapporter? Mitt framtida jag kan göra det. Ditt framtida jag blir nog inte glad. Det stämmer nog. Låt oss njuta av sommaren på små sätt. Som vad då? Lunch på ett café med uteservering. Det låter trevligt. Kvällspromenader efter jobbet. Bättre än att sitta hemma. Och planer för helgen. Den idén gillar jag. Vi kan gå till en park. Eller ha en picknick. Ser du? Nu ler du. Kanske är sommaren inte förlorad än. Precis. Vi behöver bara en bra plan. Tack för peppen. Ingen orsak. Nu tillbaka till jobbet. Minnesspel. Sommaren på dinosauriernas tid. Den här sommaren är inget speciellt. Inget speciellt. Det är ju väldigt varmt. När jag var ung var det mycket varmare. Nu börjar det igen. Vi stekte ägg på grannens huvud. Det är inte möjligt. Vi stekte 2 ägg till frukost. Jag tror inte på dig. Vägarna smälte varje dag. Vägar smälter inte så. De blev till blåbärsgelé. Blåbärsgelé. Lastbilar fastnade i den. Den här historien blir bara värre. Floden var ännu varmare. Låt mig gissa. Den kokade. Precis. Fiskarna hoppade upp redan tillagade. Med salt också. Nej, bara med dill. Väldigt praktiskt. Vi såg också mammutar på stranden. Mammutar. På stranden. De vill ha glass. Självklart ville de det. Vi svalkade oss genom att hoppa in i molnen. Moln är inga badbassänger. De här molnen var speciella. Jag ger upp. Klokt val. Jag har ingen aning om var historien slutar och fantasin börjar. Hej sommaren, sista skoldagen. Vi klarade det, Sofie. Ja, skolan är äntligen slut. Inga fler läxor. Inga fler tidiga morgnar. Det känns fantastiskt. Jag är så glad idag. Vad har du för planer i sommar? Jag vill börja på en körskola Det låter spännande. och jag ska vara på läger i juli. Härligt. Jag ska till havet. Vad kul för dig. Jag längtar efter att bada. Jag längtar efter att träffa nya människor.
Vi har förtjänat det här lovet. Ja, verkligen. Kommer du ihåg matteprovet i mars? Ja, det var hemskt. Vi såg så nervösa ut. Nu kan vi skratta åt det. Sommaren blir fantastisk. 3 månader av frihet. Och tv-spel på kvällarna. Och roliga saker på lägret. Skicka bilder från lägret. Bara om du skickar bilder från havet. Absolut. Vi kan också ringa varandra på helgerna. Bra idé. Jag kommer att sakna våra samtal. Ha en fantastisk sommar, Sophie. Detsamma. Vi ses i höst. Kampen mot en god glass. Här är din glass. Wow, den är jättestor! Var försiktig. Det är väldigt varmt idag. Jag klarar det. Titta, den smälter redan. Åh nej, den rör sig. Ät från höger sida. Jag försöker. Snabbare, kapten. Det här är ett stort uppdrag. En droppe rinner ner. Jag ser den. Ta den innan den försvinner. Jag tog den. Bra jobbat. Vänta, nu smälter vänster sida. Ta vänster sida. Jag behöver vara snabbare. Glassen vinner. Inte idag. Du har glass på handen Och på min tröja. och på näsan. Den här kampen är svår. Fortsätt. Vi kan fortfarande vinna. Jag tror på oss. Se upp, den största biten faller. Nej! Den hamnade på min sko. Glassen vann. Men det här var roligt. Hettan i stan. Luftkonditioneringen är trasig. Det är så varmt här inne. Luftkonditioneringen har slutat fungera Sämsta möjliga timing. och det är väldigt varmt ute. Jag känner mig som en bakad potatis. En väldigt olycklig potatis. Vi behöver en plan för att svalka oss. Jag har en idé. Berätta. Läggis framför fläkten. Det låter smart. Jag såg det på internet. Då måste det vara sant. Vi kan också hänga upp blöta lakan. På fönstren. Ja, som värmekrigare. Jag är redo för strid. Kalla duschar hjälper också. Jag har redan tagit 3 idag. Ta en fjärde då. Vi måste ringa hyresvärden. Absolut. Luftkonditioneringen måste lagas. Och han ska betala för det. Vi skickar bilder. Och en video där vi smälter bort. Bra bevis. Mycket dramatiska bevis. Låt oss ringa honom nu. Innan vi blir soppa. Mode shopping. Redo för strandsemestern. Hej, jag behöver hjälp idag. Självklart. Vad letar du efter? Jag ska åka på semester snart. Det låter härligt. Jag behöver kläder till stranden.
Låt mig visa några alternativ. Den här klänningen är jättefin. Den är gjord av lätt linne. Den känns väldigt bekväm. Den är perfekt för varma dagar. Vad tycker du om den här bikinin? Den har justerbara axelband. Det är väldigt praktiskt. Många kunder gillar den här modellen. Jag är inte säker på storleken. Vi kan prova en annan storlek. Bra idé. Hur känns den nu? Mycket bättre. Bra. Titta på de här sandalerna också. De är väldigt mjuka. Du kan gå i dem i flera timmar. Perfekta för strandpromenaden. De passar också till klänningen. Du har väldigt bra smak. Tack. Jag hjälper gärna till. Jag tror att jag har hittat allt. Toppen. Ska vi gå till kassan? Ja, jag är väldigt nöjd med mina val. Ha en fantastisk semester och njut av solen. Vinterälskare mot sommarälskare. Jag hatar den här värmen. Jag älskar det här vädret. Jag smälter bort. Jag kommer precis från stranden. Det ser jag. Du ser alldeles för glad ut. Solen ger mig energi. Solen tar min energi. Varför håller du i frysta ärtor? De är mina bästa vänner nu, Det är lite konstigt. säger personen som gillar 35 grader. Sommaren är fantastisk. Sommaren är som en jättestor ugn. Vintern är värre. Nej då, vintern är perfekt. Du behöver 5 tröjor. Men jag kan åtminstone ta på mig mer kläder. På sommaren kan du bada. Jag kan inte bo i en pool. Du kan äta glass varje dag. Glassen blir soppa på 2 minuter. Folk ler mer på sommaren. För att de är förvirrade av värmen. Så fungerar det inte. Titta på mig. Jag pratar med frysta ärtor. Det är faktiskt sant. Vintern har snö och varm choklad. Sommaren har stränder och solsken. Vi får tycka olika. Okej. Men dina ärtor börjar smälta. Familjelycka i parken. Den perfekta picknicken. Den här platsen är perfekt. Ja, under det här stora trädet. Vi lägger filten här. Bra idé. Titta på draken där borta. Den flyger väldigt högt. Och hunden springer runt. Så mycket energi. Har vi tillräckligt med smörgåsar? Jag gjorde 8 stycken. Det kanske inte räcker. Du kanske har rätt. Vår son kommer att bli hungrig väldigt snabbt. Särskilt efter att ha sprungit. Tog vi med solsprayen? Låt mig titta i väskan. Säg ja, snälla. Ja, den är här. Toppen. Krisen är över. Vad ska vi göra efter lunch? Kanske spela badminton. Det låter roligt.
Jag älskar lugna dagar som den här. Jag också. Ingen stress, inget oväsen. Bara familjen och frisk luft. Och kall lemonad. Jag tror att någon känner doften av maten. Titta, någon springer hitåt. Kom hit, lilla mästare. Nu kan den perfekta picknicken börja. Löpning i värmen. På jakt efter sval morgonluft. God morgon, Leon. God morgon. Det är redan varmt. Vi har bara sprungit 2 kilometer. Och jag svettas redan. Juni har blivit väldigt varm. För varm för löpning. Mitt hjärta jobbar hårt idag. Mitt också. Tog du med tillräckligt med vatten? Ja, en stor flaska. Smart val. Du borde också dricka mer. Jag vet. Värmen är stark. Luften känns tung. Det är mycket svårare att springa nu. Mitt vanliga tempo är borta. Samma här. Det här vädret tar vår energi. Och det gör träningen mindre effektiv. Det kan till och med vara farligt. Vi behöver en bättre plan. Jag har en idé. Låt mig höra. Vi börjar mycket tidigare. Hur tidigt? 5:00 på morgonen. Det låter jobbigt. Mindre jobbigt än den här värmen. Bra sagt. Vi gör så. Perfekt. Nästa löprunda börjar före soluppgången. Bränd av solen på stranden. Julivärmens offer. Var försiktig. Det gör ont. Du ser ut som en stor röd hummer. Det är inte roligt. Lite roligt är det. Min rygg brinner. Det kallas solbränna. Jag tror att jag lyser. Kanske kan du jobba som en lampa. Jätteroligt. Sitt still. Jag smörjer in dig. Aj, försiktigt. Du borde ha använt solkräm. Jag trodde att det skulle gå bra. Solen tyckte något annat. Jag var bara ute några timmar. 6 timmar är inte några. Jag gjorde ett misstag. Ett väldigt rött misstag. Det känns som att jag är i en vulkan. Vi skulle kunna steka ett ägg på din rygg. Gör inte det. Jag säger bara att det är möjligt. Kommer det här att läka? Ja, men du kommer att flagna som en orm. Det låter hemskt. Det kommer också att se roligt ut. Jag lovar att köpa solkräm. Bra. Köp en stor flaska. Nej, jag ska köpa en hel låda. Det är det smartaste du har sagt idag.